supervarm dag i Stockholm. Vi har betat oss ut från kontoret, ut i verkligheten, ut i den bulliga storstaden för att köra en unboxing av Telefonicas TCR-100. En smygtitt, den ser ut så här. Mer får du se i videon. TCR-100 är något som Uber som en konsument, router, tillverkare av ett företag som tillverkar industriella produkter. Så det här är en hybridlösning som innehåller kraften ifrån en industriell lösning. Så frågan är, kan det här vara någonting att titta på överhuvudtaget? Ja, men jag tror att den tilltalar vissa typer av kundgrupper. Kanske mindre företag och de som ska distansarbeta. Men det är ändå en lite udda fågel, så låt oss dyka ner i tåg. Naturligtvis en obligatorisk nätverkskabel, ett nätaggregat och två stycken antenner. Och nu börjar det bli spännande vad som döljer sig i botten på kartongen. Jo, i botten på kartongen så ligger det två stycken SIM-kortsadapter på en SIM-låd. Mellan de där sakerna så hittar vi då TCR-100. Mitt första intryck av den här är att den är lite grann som en gamingdator. Den är lite häftigare designad om man får använda det uttrycket. Den har alltså en aluminiumfläns i mitten, men resten här är då plast. Så en lite annorlunda design från Telefonicas sida. Men det här är också avsedd som en small office, home office router, och den har de typen av attribut som de tror tilltalar målgruppen. Två stycken 4G-antenner, inga wifi-antenner utvändigt, den har inbyggd wifi. Den har en industriella kontakten för anslutning av strömmatning som är vana med från Telefonica. En enkel SIM-kortsplats, två nätverksportar. Men nätverksportarna kan då antingen vara en LAN-port eller en WAN-port. Eller så använder du WAN-porten som primär uppkopplingsväg och 4G-antenner. Funkar vilket som. Ja, men i övrigt tänker jag att ja, det är väl en trevlig router som dessutom går att hänga på väggen med två stycken skruvhål där. Jobbar man på distans till exempel eller om man har ett mindre kontor kan det absolut vara en kandidat om man kan stå ut med att den inte har några yttre wifi-antenner. Du får den här förpackningen. Det är en router avsedd för mindre kontor, hemmabruk. Men du får motorn ifrån Telefonicas industriella uppkopplingar i den här. Ja, men hastigheten då? Det här är en 4G-router med LTE Cat 6. Så den här ger dig en uppkopplingshastighet på teoretiska 300 megabit per sekund via 4G-nät. Vill du veta mer om TCR-100, då hör du av dig till oss. Gå in på vår hemsida www.hybrid.se eller slå sin signal 0,8 659.